Hej och välkomna till Happy Ride och Sportssons mekskola. Idag ska vi kika på hur man justerar och ställer in en bakväxel. Dessa verktyg som ligger här på bänken är vanligtvis de verktygen man behöver använda för att justera bakväxlar av olika fabrikat. En vanlig stjärnmejsel, 2 mm insektsnyckel, 4 mm insektsnyckel, 5 mm insektsnyckel och 2,5 mm torksnyckel. Nu ska vi ställa in denna bakväxel på en Bianchi Gravel Bike. Denna bakväxel är en Shimano GRX. Denna specifika växel har även en låsning på som gör att cagen blir lite styvare därav så att den inte slår. Och den här funktionen kan man se på många olika typer av växlar. När jag ställer in en bakväxel så börjar jag alltid med att jag håller i bakväxeln och lägger in 2 växlar. Därav spänner man vajern så alla ändhylsor och så hoppar i ordentligt i höljet. Och därav så blir det ingen fel på växlarna efter några runder då. Så undviker man det problemet. Så denna moment gör jag alltid oavsett om det är en ny cykel eller en gammal cykel eller när man har bytt vajrar och höljen. Så gör jag alltid det här för att kontrollera så verkligen höljet och vajern allt är i rätt korrekt spänning. Så då håller jag i cagen på bakväxeln hårt och så lägger jag in 2 växlar eller 3. För då håller jag emot den så att vajern kan liksom töja sig ordentligt. Och så släpper jag igen på den så hamnar den där den var från första början. Ett annat viktigt moment innan man börjar ställa in bakväxeln det är att man ser till att dels att hjulet sitter ordentligt fast. I denna variant är ju en true axel, så det är en tjock axel som går rakt igenom hjulet. Så det här är lite svårt att undvika att få det fel. Men däremot på en gammal kanske 5 mm axel då måste man se till att verkligen hjulet eller axeln sitter rakt uppe i ramen då, så att den inte liksom är lite sned. Sen går jag igenom alla skruvar så de verkligen sitter fast. De är ju till bakväxeln, så finns det även skruvar inne vid växelörat. De är också bra ibland att se till att de verkligen sitter åt så inte bakväxeln sitter lös när man ska ställa in, för då kommer den inte funka. Dessa skruvar är de skruvarna som håller fast växeln i växelörat. Denna del som sitter här är växelörat. Denna del sitter emellan ramen och bakväxeln. Den har som egenskap att vid eventuell krasch eller att man tappar cykeln på sidan eller att bakväxeln får en smäll så ska den här delen ge med sig för att inte skada ramen. Och den här är ju utbytbar. Efter man har sträckt upp vajer och hölje så tar man och lägger ner den på tyngsta drevet. Man öppnar upp skruven som håller i vajern och spänner upp eventuellt vajern där så att den är ordentligt spänd. Och att spänna vajern räcker enbart att dra den med fingrarna då. Så inga verktyg eller tänger behövs för att dra åt vajern. På den här specifika bakväxeln så sitter ändlägesskruvarna här. Och denna skruv är märkt med ett L, alltså låga växlar. Och den andra är markerad med H, höga växlar.
Den lätta växeln här, alltså L-skruven, den är ju alltså den lätta växeln som du har när du till exempel cyklar upp för en backe. Och H är den höga växeln som är det lilla drevet här nere. Först började vi med ändlägena. Här hör man att första ändläget där nere är inte rätt inställt. Den tuggar lite så att den vill upp på nästa drev. Därav så får man släppa på ändläget här. Så den faller ner och ligger rätt mot drevet. Därefter växlar man hela vägen upp till det största drevet. Och här kan man trycka lite på bakväxeln och se ifall den växlar över. Här är ju nu ändläget rätt korrigerat. Men om vi skulle släppa här så kan vi se hur det skulle se ut ifall den inte är rätt inställd. Och när vi har lagt upp den längst upp på det stora drevet så trycker vi bakväxeln utåt. Och där ser vi att ändläget är fel inställt här. I detta fall så kan det risken finnas att kedjan hoppar emellan kassetten och hjulet. Alternativt att bakväxeln har risk att den kan åka in i bakhjulet och fastna på ekrarna och därav göra stor skada. I detta fall så får man hålla inne bakväxeln och så får man ta och hitta L-skruven och så kan man skruva in den och då ser man att bakväxeln flyttar sig tillbaka till rätt position. Och här ska den vara i linje med det stora drevet. Så, nu när man har gått igenom alla moment och ställt in också ändlägena så är det dags att justera vajerspänning och få alla växlar att gå i rätt. Och om vajern är för dåligt spänd, då vill kedjan gå neråt på ett mindre drev. Och är den för spänd, då vill den upp på ett större drev. På denna specifika bakväxel så sitter ställskruven till vajerspänningen här på bakväxeln. Men på andra typer av växlar då sitter den tyvärr inte här utan då sitter den uppe på reglaget. Och då är det samma moment där, att man skruvar ut den för att spänna på vajern och skruvar in den för att släppa på vajern. Och här har vi ett växelglas som är omonterat nu på stycken här. Men där sitter ställskruven här på reglaget. Och den funkar ju på följande sätt att när man vill släppa på vajern då skruvar man in skruven. Och när man vill spänna vajern då skruvar man ut den. Och därav så spänns vajern. Nu börjar vi här och lägger i första växeln. Det låter bra. Andra. Hör man en viss typ av felinställning. Hör man att den kuggar lite. Och där hör man att den inte vill riktigt gå upp på nästa växel. I detta läge så får man spänna vajern. Och på denna modell av växel sitter ställskruven här nere. Och den enklaste att ställa in den och spänna vajern är att du ställer dig så att du har skruven rakt framför dig och skruvar den utåt som du gör med vilken skruv som helst, så spänner du vajern. Skruvar du in den, då släpper du på vajerns spänning. Och här i detta fallet kan jag visa hur, om den är alldeles för dåligt spänd, då låter det så här. Och då kan man skruva lite i taget tills man hör att den går upp på den rätta växeln och inte låter. Så, och när man har ställt in
rätt spänning för specifik växel så kan man fortsätta växla uppåt och gå igenom hela registret. Där hör man att den tuggar lite, så eventuellt lite för spänd. Om vajern är för dåligt spänd, då vill kedjan gå neråt på ett mindre drev. Och är den för spänd, då vill den upp på ett större drev. Så kan man gå igenom växlarna igen. Och där har vi en rätt inställd bakväxel. Denna skruv kallas för B-skruven och den har som funktion att ställa in hur långt bakväxeln ska hänga till förhållande till kassetten. Och så skruvar man ut den, då åker bakväxeln upp mot kassetten, och skruvar man in den så förflyttas den ner. Och detta kan variera mellan olika bakväxlar. Vissa bakväxlar följer med en viss av mätverktyg för att se exakt så att den hamnar korrekt med kassetten. Annars så kan man, som specifikt för den här bakväxeln, så kan man växla ner den 2 steg ner, och från sidan kan man ställa den så att det drevet hamnar i linje med det största drevet på kassetten. Här skruvar vi på B-skruven och därmed justerar man avståndet mellan bakväxeln och kassetten. För att få en rätt inställning så kan man växla ner till det tredje lättaste. Och där kan man då ställa in så att den hamnar i linje med det största drevet. Alltså det drevet här hamnar i linje med det största drevet där. Då får man en bra utgångspunkt. Detta kan dock variera mellan olika typer av bakväxlar. Vissa bakväxlar så följer det med mätverktyg som gör så att man får rätt avstånd till kassetten. Har man gått igenom alla dessa steg och bakväxeln fortfarande inte funkar som den ska, så kan det finnas andra faktorer som påverkar att den inte går som den ska. Antingen att växelörat är lite sned, eller att vajer och hölje är slitna, så det inte glider lika bra som det gör när det är nytt. Tack så mycket för att du har kollat på den här videon. Hoppas du lärde dig någonting från det här MEK-tipset. Tack så mycket till Daniel. Och Tack så mycket. Tack så mycket till Sportson. Prenumerera gärna på vår kanal, så ses vi i nästa video. Ha det gött!